Cutting a stick. Jag tänker inte, det där var ju ganska roligt med stormen då. Den var ju inte svår. Nej, men det är, alltså det gör ju i alla fall att man måste göra lite mer. Jag ska kolla och se. De driver på explainar han inte. Johan, kan du crafta på Riz? Kan du? Kan inte på Mage? Ja, vänta, du vill att jag ska gå på Mage? Fan vad du vill att jag ska gå på Mage! Jo!